Jag vill bara ta friheten att filma den här kyrkan. Och den här kyrkan, det tillhör Jesu Kristi kyrka av sista dagars heliga i Karlskrona. Jag tror de är ungefär 50-60 medlemmar i den här kyrkan. De kallas också mormoner då. Min mammas kusin gick här och hans barn är också mormoner. Fast hans barn bor numera i Gävle, tror jag. De finns också i Göteborg. Jag har pratat med dem och jag har till och med studerat med dem. Det är väl ingen här för tillfället. Söndag 11.00 till 12.10 sakramentsmöte, gudstjänst. Evangelieklasser för alla åldrar. Det är väl typ som söndagsskola. Och prästedömemöte har de också. Jag har varit på alla de här grejerna. Sakramentsmöte i Göteborg. Evangelieklasser för alla åldrar har jag varit på Göteborg. Och prästedömemöte har jag varit på i Göteborg. Men det här är alltså Karlskrona då. Lite bortanför här så ligger Korskyrkan. Där var jag som barn. Det är typ en baptistkyrka. Där sitter Hanna och väntar på mig. De har en parabol på taket och det är mycket för att de vill se generalkonferensen, tror jag. Som de kan se från Salt Lake City i Utah. Där deras levande profet håller tal. Och apostlarna. De har ju levande apostlar. Och en levande profet. Men den som grundade kyrkan var ju Joseph Smith i 1800-talets USA. Här har jag varit en gång med mamma för jättelänge sedan när jag var tonåring. Lennart Beck, alltså mammas kusin, bjöd in oss. Ja, det var en kul upplevelse då. Och jag var ju också där. Jag har bara varit där en gång då. Men sen har jag varit på både i Västra Frölunda och Utbys församling i Göteborg. Ganska många gånger. Så jag känner till Mormonkyrkan, Jesu Kristi kyrka, ganska väl. Men jag känner ingen samhörighet med dem på något sätt. Men jag har besökt dem mycket. Ja, det var det. Jag ska bara visa skylten här med innan jag lägger ner. Sådär. Ja, nu ska vi traska vidare för nu ska vi till min syster. Som bor på Sturkö. Hej då!